Jag ska beräkna värdet av det här uttrycket om a är lika med 2 och b är lika med minus 2. Så Då får vi sätta igång. Jag gör ett divisionsstreck sådär. Och så får jag 10 multiplicerat med a som är 2 multiplicerat med b som är minus 2 adderat med 15a i kvadrat som är 2, så det blir 2 upphöjt till 2 gånger b som är minus 2. Sådär. Och så sen har jag 2 gånger A. Så 2 multiplicerat med 2. Multiplicerat med B som är minus 2. Adderat med 3 gånger B som är minus 2. Gånger A som är 2. Sådär. Då ska vi se om vi kan hålla koll på det här då. 10 gånger 2 det är 20. 20 gånger minus 2 det är minus 40. Och så sen har jag plus 15. Vi ska se vad det här blir då. 2 i kvadrat det är 4. 4 gånger, 2, det är 4 gånger 2 det är 8. Och så sen så har vi 15. 15 multiplicerat med 8. Och vad blir det? Det är 120. Och här så har vi då ett minushecken så det blir då minus 120 där. 15 gånger 4 gånger minus 2, det blir minus 120. Och så sen var vi här då, 2 gånger 2, det är 4. 4 gånger... Nu ska vi se, 4 gånger minus 2, det är minus 8. Och så sen har vi då 3 gånger 2, det är 6. 6 gånger minus 2, det blir minus 12. Oj, då ska vi se, vad har vi då? Ja, då snyggar vi till lite grann. Här har vi då minus 160 och där minus 8 minus 20. Så här har, förlåt, minus 8 minus 12 det är minus 20. Sådär. Så vi har minus 160 dividerat med minus 20. Så det här då negativt delat med ett negativt det blir positivt. Så det här är detsamma som 160 genom 20. Så där. Och 160 genom 20 går att förenkla. Vi kan dividera både täljare och nämnare med 10. Så det här är detsamma som 16 delat med 2. Och 16 delat med 2 det är lika med 8. Så där har vi svaret 8.